Peter Vesper. Tack. Varmt välkommen. Ja, tack så mycket. Ja. Gott att vara här. Va, det är faktiskt jättegott att ha det här och hela församlingen nästan, eller inte hela, men många. De bästa är här. De bästa. Nej, ursäkta. Nej, men det är härligt att vara bland vänner, absolut. Precis, ja. Mår du bra? Jag mår mycket bra. Mycket bra. Utvilar efter sommaren, så det kan inte bli bättre. Har ni haft bra semester? Ja, absolut. Det tycker jag. Gott. Underbart. Ja. Vi ska inte prata om semester nu. Jag tänkte att först vill jag bara göra en grej. Så här. Jag har inte ens sagt att, till dig vad jag kommer att fråga. Nej, så är det. Jag tycker, jag beundrar att när du känner att någonting i ditt liv leder dig till bort från Herre, så klipper du bandet och så blir du av med det här. Jag minns det så väl när det var motorcykel. Ja, det stämmer bra. Eller hur? Och så var det någon gång, och så var det en sån här bil med massa hästkrafter. Mm. Och så, rätt som det är, så är det Facebook. Mm. Och varför gör du så? Nej, men alltså, det är ju, jag tror att det är anden som talar till mig. Jag har bestämt mig för att följa andens ledning. För jag vill verkligen inte göra någonting som skadar min relation med Gud. Liksom. Det hör ihop med min vördnad av Gud, gudsfruktan kan man ju säga kanske. Och, så att jag vill verkligen vara så känslig jag kan för vad anden säger. Att ingenting ska få dra min uppmärksamhet bort ifrån det som Gud vill att jag ska göra. Mm. Och jag tror inte att bilar, Facebook, ingenting av de här sakerna är något dåligt i sig självt. Men hur man relaterar till det och vad det betyder för en i ens liv. Så att det är ju, ja, som det står i Bergspredikan, så står det att om någonting förleder, eller om någonting hindrar, så liksom, ja, det står som en liknelse, en överdrift. Hugg av händerna och drygg ut ögonen och så här. Så att jag vill inte att något ska ta min uppmärksamhet ifrån mitt liv med Gud. Mm. Ja, men det är beundransvärt att man gör på det här sättet, och det är inte så att du, Herren säger bara, oh, titta vad duktig Peter är, utan det är just den här relationen. För du vet, du känner själv, till exempel om vi går tillbaka till din fru, vad hon gillar och inte gillar, eller hur? Så är det. Du kan göra saker som medvetet, som du vet att din fru inte gillar. Relationen blir inte bättre. Nej, jag vet precis vad hon inte tycker om. Vissa saker är väldigt svårt att komma ihåg, men nej, jag känner henne, så jag vet det absolut. Precis, ibland så kan vi göra saker omedvetet, men om du medvetet gör saker så att skada din relation med din fru, då det blir inte så bra. Nej. Nej, och på något sätt skadar det ju mig själv också. Det skadar mitt samvete, det skadar relationen, så att det är inte lätt att reparera det på kort sikt, på lång sikt, men det, man ska nog vara väldigt försiktig med att med vett och vilja göra det man vet är fel. Ja. Mm. Och så har vi den helige ande som upphöjer Jesus i oss, genom oss. Mm. Och då, han vill också att vi ska alltid ära honom. Så han hjälper dig och mig att bli av med saker som drar oss bort från Herren, för att vi ska ha den här nära relationen med Jesus. Ja. Och när du har vunnit över dina kötsliga begär, då mår man mycket bättre. Så gör man. Ja, absolut. Och när man har vunnit, så kommer det en ny kamp. Ja, det. Jag tror liksom att Gud liknas ju vid en trädgårdsmästare. Så han kommer med sin sekatör och pekar och säger, får jag klippa bort det här? Och då får vi ju gensvara ja eller nej. Så att jag tror att det är en del av Kristuslikheten, att bli mer och mer lik honom, eller helgelse som vi säger på liksom, ja, vi som har varit med i kristna sammanhang, att vi helgas, och Gud är den som helgar oss, och ordet helgar oss, och anden helgar oss. Så att det, amen. Ja. Nu går vi till nästa fråga, och det är ju att många människor säger hela tiden så här, jag måste höra Guds röst, jag vill höra Guds röst för att göra någonting. Och så glömmer vi allt för ofta att vi har ju faktiskt Guds röst, Guds ord, nedskrivet. Så du kan bara öppna din bibel, så finns det många utav Guds röster i den här boken. Ja. Vad betyder bibeln för dig? Ja, för mig betyder det att att bibeln är Guds ord som den helige ande har liksom inandat genom författarna. Så att som du säger, så den där, och jag brukar uppmuntra andra också, om du inte hört Guds röst eller tycker det, så läs Bibeln högt. Då hör du ju Guds röst. Mm.
Och anden är ju den som gör det levande för oss på olika sätt, för vi står i olika situationer. Men så Bibeln för mig betyder ju att det är, eftersom det är Guds röst, så är det ju auktoritet eller det som bestämmer över mig. Och jag böjer mig under Bibelns, det jag förstår av Bibeln. Och det jag inte förstår får jag böja mig under också, för allt förstår jag inte. Mm. Men det är mitt rättesnöre för mitt liv, och det är det jag vill följa och lyckas ibland. Och någon gång emellanåt så går det lite sämre. Mm. Men om vi går tillbaka lite grann för några år sedan och så läser vi Paulus brev där han berättar om stora avfallet. Mm. Tidsålders ande, anda som kommer att förvränga sanningen. Och jag har haft för några veckor sedan KG Larsson sitter här och så berättar han att det pågår ett stort arbete att ta bort massa kapitel från Bibeln. Alla första Moseböckerna tar man bort, och allt som Jesus så vill han ta bort. Och så plötsligt så vad ska vi ha? Och hur ser du på allt detta som sker just nu? Och att man vill ta bort vissa sanningar som i 2000 år har varit rättesnöre, och så plötsligt så vill man ta bort det här? Nej, men jag ser på det som att det är ett tydligt tidstecken. Det är ett tydligt tecken på att människor, precis som på slutet av domartiden, att alla gör det som de själva finner är bra. Och man, det var inte så länge sedan jag läste att, nej men låt oss plocka isär. Vi dekonstruerar, brukar man kalla det för. Och så tar man byggstenar och så tittar man på dem, så ser man, jag kanske kan ta bort något. Jag kan bygga ihop det på ett nytt sätt så att det passar mig. Och då, många säger att då fick min tro liv och jag känner mig så trygg, för jag fick ju på något sätt genom min tanke. Det är min tolkning av detta. Och det här är ju, det är ju att sätta sig över Guds ord. Om man tror att Guds ord är, faktiskt är Guds ord, att han har inne, då sätter man sig över Gud. Och då är det är ju olydnad. Och då, det är ju liksom, olydnadens barn blir man ju då om man går den vägen. Ja, men det är så. Jesaja säger, stackars er när ni ser att någonting är gott och kallas det för ont, och någonting som är ont kallas det för gott. Ja. Pratar jag lite så här. Men många gånger nu när man läser vissa olika teologer, pastorer, så hör man det bara, har jag hört rätt? Ja. Mm. Har du verkligen sagt det här? Mm. Jag tänker, otroligt, och det är ju... Men det är ju just det här stora avfallet. Ja. Men Herren har också sagt, men mina barn, mina älskade barn kommer att hålla sig nära mig. Ja. Så mörker och ljus kommer bli tydligare. Precis. Och ljus är ju där, Gud han bor ju i ett ljus, han är ljus, och han har kallat oss till sitt ljus. Och där uppenbarar han ju sig. Ibland kan det vara en omskrivning för att Gud uppenbarar vem han är, ljuset. Och det ska ju bli ännu tydligare. Och därför så behöver vi vara vaksamma, för det står ju också att det ska komma in rovlystna vargar i församlingen, och det ska komma profeter liksom som ska göra, ja, som förleder folk. Så det gäller ju att vi tillsammans ber och får Guds vägledning i den här mörka tiden och håller oss nära ljuset. Ja, men det, precis som om vargar som du berättar, redan vid Paulus tid, Galaterbrevet. Vem har förhäxat er? Jag har varit här och sen åkte jag iväg. Mm. Och så plötsligt så kommer någon annan med en ny lära. På den tiden så var inte, fanns ingen Facebook, Instagram, mail. Mm. Så att du var ju här idag och sen åker du iväg. Mm. Så det kanske dröjer några år innan du kommer tillbaka. Under den tiden så kan de här vargarna komma in. Vi måste vara vaksamma. Ja. Även idag. För det kommer så mycket. Till exempel, om man går på YouTube. Mm. Så kan du höra allt möjligt. Så upp till dig och mig och den heliga ande i oss. Vad är rätt och vad är fel? För alla kan inte ha rätt. Nej, det låter ju som att det är orimligt att alla skulle ha rätt. Precis. Så är det. Att hålla sig nära den här klassiska centrumet som de kristna har trott i alla tider, anser jag ju vara mer troligt är det som är Guds vägledning. Han kommer inte med en ny uppenbarelse och säger att det som jag alltid sagt är fel, det är nu rätt. Det finns ju ingenting i Bibeln som talar för att Gud skulle ändra helt plötsligt på vad han tycker är rätt. Och
Om man läser Malaki så säger Herren, jag är Herren, jag förändrar mig inte. Nej. Och han kommer inte förändra sig bara för att vi kallar det för gamla testamentet och nya testamentet. Nej. Egentligen det är fel att kalla det på det här sättet. Herren är han är alltid varit sån och han älskar alla människor. Men människor älskar inte honom. Nej, så är det. Vi vill gärna gå vår egen väg. Ja. Men han älskar oss ändå och bara vänta på att vi ska vända om och komma till honom. Mm. Om jag kommer med 1 miljon kronor och så säger Peter, jag vill ge dig en gåva, 1 miljon kronor. Då har du rätt att säga ja eller nej. Så är det. Många människor skulle säga, wow, jag vill ha miljonen. Och så säger Gud, nu ger jag er min son, min älskade son. Ta emot honom, så får ni evigt liv. Och många säger, nej, jag vill inte ha med honom att göra. Nej. Vad tänker du om du hade varit fader och alla förkastar din son? Mm. Det är klart man blir ju lite ledsen, eller hur? Jag finner nästan inte ord när man tänker på det. Det är fruktansvärt liksom. Det går nästan inte att sätta ord på vad man skulle uppleva liksom, att hamna i den situationen. Mm. Dessutom så vet man ju hur mycket Gud älskar människan. Vad han har faktiskt kostat honom för att vi ska kunna komma till honom. Det har kostat honom allt. Vi kan inte ens föreställa oss det här. Han lämnar himlen, lämnar härligheten, kommer ner och blir bespottad och kallat allting. Ja, och den fruktansvärda döden på ett kors. Den romarnas avrättningsmetod som förutsägs i Bibeln men som inte fanns när det förutsades. Och det går uppfyllelse och han får lida och uppleva fullständig övergivenhet. Amen. Peter, nu ska du snart predika. Ja. Berätta lite grann, vad är det du ska predika om? Bara några. Ja, alltså jag ska predika om... Om det är någon som är troende och tror att det är kört, att Gud inte, att du har vandrat så långt bort ifrån Gud så det är kört, det är den ena sidan. Den andra sidan är vi som kanske är troende som tycker att ja, men vi har allting rätt ställt och blir liksom lite ljumna eller tittar snett på de där som inte har tagit emot Jesus eller har förstått. Så jag ska prata om de här två människotyperna. Utifrån en berättelse i Bibeln som många kallar för den förlorade sonen. Som jag kommer att kalla för att acceptera och bli vän med syndare. Amen. Vi ser fram emot detta. Ja, vad härligt att få bara hänga med i lovsång. Och jag vill också passa på att tacka Soran som nu sitter kvar i fåtöljen och bara har det gott. Så jag ska också ta nu tillfället i akt och predika, lägga ut en text för dig och för mig också. Och som jag sa här innan så ska jag vända mig till två typer av människor. Där jag ibland är den ena och du kanske är den ena eller den andra. Alltså vissa människor, du kanske tillhör dem som känner att nej, men det är kört. Gud kan ju inte älska en sådan som mig. Allt vad jag har gjort, jag är utom räddning. Det är liksom ett perspektiv. Ett annat perspektiv är att det finns många kristna, många som kallar sig för Jesu lärjungar med kyrkan och som du kanske sitter där och jag har faktiskt svårt för människor som har gjort de där sakerna som Bibeln säger är fruktansvärt. Kanske har våldfört sig på kvinnor och barn. Som kanske lurar äldre på pengar. Som liksom propagerar för allt det som kyrkan inte står för klassiskt. Jag tänker på liksom abort. Och på HBTQ och du kanske tycker att det är fruktansvärt. Och så, det finns människor som drar in andra religioner i kyrkan. De här två typen av människor skulle jag vilja prata lite grann om. Jag skulle vilja ta min utgångspunkt i Lukas, det 15:e kapitlet. Det är Jesus. Han sitter och äter mat. Han umgås och han får en anklagelse mot sig. De som kommer dit är religiösa ledare. De säger så här, ja, men han äter med synder. Han tar emot dem. Och Jesus han svarar inte rakt på sak utan han berättar en liknelse. Och i Lukas så framställer Lukas 3 liknelser på rad. Men vad är en liknelse då? Jo men en liknelse det är ju en konstruerad berättelse för att göra en poäng, för att berätta någonting. Det är att klargöra en sanning som är andlig, inte att informera eller att liksom berätta en historisk verklig händelse. Det är liksom en fiktiv berättelse.
Och vi kan också säga att en tredjedel av Jesu undervisning i Matteus, Lukas och Markus är liknelser. Och det är liksom en metodik som Jesus använder om och om och om igen. Och vi får liksom en förståelse för hur Gud tänker. Hur vi kanske också behöver tänka. Och de här berättelserna utmanar dig och mig. Vårt sinne genom att liksom berätta saker på ett sätt som vi inte är beredda på. Det kan ibland överrumpla oss. Och vi behöver respondera. Vi behöver fundera. Vi behöver ta ett beslut utifrån Jesu undervisning. Och jag skulle vilja påstå att de här liknelserna, det är som att slå i en 7-tumsspik. Det är inte liksom små häftstift som liksom hamnar lite här, utan det är en tydlig poäng. Och många gånger så säger man att det finns en huvudpoäng, och jag absolut tycker att det finns många lärdomar som hänger på den här huvudpoängen. Så låt oss fortsätta den här närmaste 25 minuterna, ska jag lägga ut texten och berätta lite grann. Och de här två grupperna som Jesus blir anklagad av, det är fariseer och det är skriftlärda. Fariseer, de är liksom väldigt noga med att följa allting i Guds ord, och de är noga med att berätta för alla andra hur man ska leva. Och de skriftlärda, de var ju experter på Gamla testamentet, skulle man kunna säga. Och de som Jesus umgås med, tullindrivare, det låter ju konstigt att jobba på tullen idag, är ju inget märkligt, men tullindrivare, de jobbade åt ockupationsmakten, de jobbade åt romarna, de ansågs som överlöpare, som kvisslingar, som det liksom, de var inte välkomna i samhället, så de var inte omtyckta. Och syndare, ja, det var människor som var orena, de var utestängda från allt religiöst. Och de hade ingen gemenskap. Och skriften faktiskt varnar att umgås med syndare för att bli likadan eller påverkas. Och vad är det då de här säger till Jesus? De säger så här, men han tar emot dem och umgås med dem. Och det här ordet ta emot, skulle man kunna säga att ja, men det handlar om att Jesus verkar som att han välkomnar dem. Det verkar som att Jesus accepterar dem som vänner. Och det är ju det här problemet som de ser, för de känner sin bibel, men Jesus han svarar med en liknelse. Och det här är, jag tycker detta är väldigt spännande. Och det är liksom inte någon, det är inget brott mot lagen, utan det är normer, eller både mot lagen och normer som Jesus bryter, tycker de här nu då. Och vi ska titta in på det här. Alltså Lukas han lägger ut tre liknelser. Den första är kort. Det handlar om att en man, en herde som har tappat bort 1 av 100 får. En kort liknelse i början på det 15:e kapitlet. Och vi ser här att herden söker målmedvetet och försöker finna fåret han har tappat bort. Han finner det, och när han kommer tillbaka så berättar han för sina vänner: kom, låt oss glädjas med det här fåret som var försvunnet men nu har återfunnits. Så det är liksom, det blir till och med en stor glädje i himlen, står det, när en enda syndare återvänder till Gud. Och att himlen glädjer sig, det är en omskrivning som vi förstår att det är Gud själv. Hela himlen jublar och firar detta. Och detta är en liknelse som Jesus berättar trots att vi vet att på Jesu tid så var herdar, fåraherdar, illa ansedda. De var inte heller riktigt med i det religiösa livet. Efter det här kommer den andra liknelsen. Och det är en kvinna som tappar bort 1 av 10 mynt. Det är silvermynt, och det här är en mycket större förlust. Den första var 1 av 100, nu är det 1 av 10. Och vi ser att hon tänder lampan och hon sopar, hon ger sig inte. Och det som är lite spännande här är att Jesus använder som en kvinna som letar. Och hon finner vad hon letade. Och återigen så uppmanar han människor att glädja sig med henne. Och liksom de här två, de påminner sig att någonting har tappats bort men har kommit tillbaka. Och Jesus han säger ju redan nu till de skriftlärda och fariserna att öppna upp era hjärtan. Ser ni inte de här människorna? Var glada för att människor vill komma till Gud. Jag som är Guds son. Säger inte rakt, men han säger att jag är människosonen. Säger, de förstår att han gör sig själv till Gud, för de vill ju olika omgångar stena honom. Men man kan också fundera på, undra om det inte är så att de förstår att om de inte gör det här, att glädja sig över syndare som kommer till Gud, indirekt så förstår de nog detta, så är det så att han varnar dem. Det kanske är så att de inte är Guds vänner. De kanske inte går Guds vägar.
Ja, det är en spännande berättelse tycker jag. Jag älskar den här liknelsen. Och han målar upp en fingervisning. Vi förstår redan nu vart det här är på väg. Och i den förlorade sonen, den berättelsen vi ska läsa lite, där ser vi, det är en fader och det är en äldre son och en yngre son. Och det finns flera personer med i det här dramat. Jesus han berättar den här fiktiva historien. Och det är medborgare i ett land långt borta, hedningar som judar inte fick umgås med. Det är arbetare och tjänare, det är svin, grisar alltså, som inte var rena djur. Det är till och med horor som omnämns. Och jag kan tänka mig att när Jesus berättar detta så måste det ha chockat de som lyssnade. Det måste ha fått deras sinne att haja till, vad är det han säger? Vart är han på väg? Ja, jag försöker bygga upp en spänning här, men låt oss läsa liknelsen. Det är ju Matteus kapitel 15. Jag kommer dela upp den i fem akter. Den första är verserna 11-12. Det står så här. Vidare sa Jesus, en man hade två söner. Den yngre av dem sa till sin far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min. Då delade han sin egendom mellan dem. Sina söner alltså. I judisk tradition så förstår vi att indirekt så önskade han nästan livet ur sin far. Det är ett uppror mot sin far. Alltså vi ska ju ära vår far och mor, står det i budorden. Och det här kan inte ha uppfattat på annat sätt än väldigt allvarligt. Och vi kan läsa även i första Mosebok 5 och 18 att trotsiga barn som inte ville bättra sig, de skulle till och med stena. Så någonstans här börjar den här historien. Och alltså Jesus låter ändå fadern dela upp det, och sonen han blir jätteglad, ska vi se. Och en detalj är att det är inte en speciellt patriarkal struktur eller en mansdominerad kultur på det sättet när fadern bestämmer allting. Och texten går vidare. Låt oss läsa verserna 13-19. Några dagar senare så packade den yngre sonen ihop allt sitt och reste långt bort till ett främmande land. Där levde han hämningslöst och slösade bort sin förmögenhet. När han hade gjort slut på allt drabbades landet av en svår svält och han började lida nöd. Då gick han bort och tog tjänst hos en av landets medborgare som skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskidorna som svinen åt, men ingen gav honom något att äta. Då kom han till besinning och sa, hur många arbetare hos min far har inte mat i överflöd och här svälter jag ihjäl. Jag vill stå upp och gå hem till min far och säga till honom, far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son, utan låt mig bli en av dina arbetare. Oj, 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 vilken vändning. Han tar sin förmögen, han reser långt bort. Och det är ju ingen lag som bryts här heller. Men absolut så ser vi att relationen mellan fadern och sonen är inte vad den borde vara. Och familjen bryts sönder, kommer vi också se mer av. Och sonen, han vill bara tillfredsställa sina egna begär, det han själv tycker och önskar. Och han jobbar sedan då med när det blir svält i landet, med att vakta svin, orena djur. Och jag tänker, vilken avsky borde inte den här berättelsen väcka hos de som lyssnade. Vi försöker tänka oss in i hur de tog emot detta. Och alla förstod att han var förskjuten i det nya landet. Han hade övergett sin familj och han levde där i djupaste fattigdom. Och han hade försatt sig det här till stor del själva. Så jag kan tänka mig, många tänkte nog, han får skylla sig själv. Men så står det så här, han kom till besinning. Och det här är en viktig vändpunkt. Att komma till besinning, det är liksom ett sätt som i semitiska språk skulle kunna sägas betyda att man omvänder sig och vill gottgöra det man har ställt till med. Så här ser vi ett tecken på omvändelse, att han kom till besinning. Och han säger något viktigt. Han säger så här, jag förstår att jag har syndat mot Gud, säger han indirekt. Jag har syndat mot himlen. Och han har även vanärat sin far och brutit mot budet att ära sin far. Och så står det att han kom hem. Han reste hem. Och jag tror att komma till Gud, det är att komma hem. Det är själva den innersta innebörden av att vända om och vända sig till Gud. Så att även vad du än har gjort så är hemma alltid hos Gud.
Det finns ingenting som kan ta ifrån dig att du är skapad i Guds avbild. Ingenting kan ta ifrån dig att Gud älskar dig. Inte för allt du har gjort, utan det är trots allt du har gjort. Och andra som kanske ser med förakt på människor som har gått väldigt vilse bör se upp hur man tänker i sitt hjärta. Och jag kommer till det. När vi går vidare här i texten. Och jag läser verserna 20-24. Det står så här. Och han stod upp och gick till sin far. Och medan han ännu var långt borta så fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Faren skyndade fram, omfamnade honom och kysste honom. Sonen sa till honom: far, jag syndar mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men lyssna på detta. Men fadern sa till sina tjänare: skynda er och ta fram den finaste dräkten och klä honom. Sätt en ring på hans fingrar och skor på hans fötter och hämta gödkalven och slakta den. Nu ska vi äta och fira, för min son var död men har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen. Och festen började. Wow, vilken vändning. Vilken inställning hos fadern. Här ser vi vändpunkten. Här ser vi kärnan i Jesu berättelse när han blir anklagad för att umgås med syndare och de som inte var värda att umgås med. Och precis som Gud så ser vi här i berättelsen att fadern, han förbarmade sig. Han såg sin son på avstånd. Han skyndade sig ut. Han gjorde någonting som inte män i den kulturen gjorde. Han sprang ut. Och han liksom redan på avstånd, så jag tänker att Gud ser dig. Gud ser mig. Han ser alla människor och vill alla människor väl. Och sonen, han försöker förklara och liksom: oj, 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 förlåt mig, jag är inte värd. Men pappan låter det liksom inte ens, han tar inte notis, han säger ingenting. Och vi förstår att Jesus i den här berättelsen framställer det ju som att, ja, sonen, han hinner ju inte ens säga något mer. Han hade ju tänkt att liksom arbeta och bara få finnas till och äta sig mätt. Men pappa, han förbarmar sig. Att vara barmhärtig innebär ju att man inte liksom, om man har förtjänat att straffas, så är ju barmhärtighet att man inte får något straff. Det man har förtjänat, det får man inte. Han visar dessutom nåd, att sonen får ju mer än det han har förtjänat. Han har ju inte förtjänat någonting, men han fick det också. Han går från minus till noll till plus. Och det här, så här fungerar Guds rike. Och jag tror det är så viktigt att vi lär oss att se på Gud med de här ögonen. Du som känner att du inte räcker till, Gud är en god Gud. Och du som kanske ser snett på människor som beter sig och som står för allt smutsigt som du kan tänka dig. Se upp hur du tänker. Vi är kallade att vara lika Jesus och vara barmhärtiga. Och det står så här i psalm 103 och 13. Så som en far förbarmar sig över barnen, så förbarmar sig Herren över den som vördar honom. Så att alla som vänder om till Gud tar Gud hand om. Och han blir återinsatt som son, förstår vi. Och han blir klädd, han är en fri man. Och så slaktar han gödkalven. Och det var någonting som han sparade till speciella situationer. Och en gödkalv räckte till hela byn, är jag helt övertygad om. Och man tog det bara, det var bara när det var viktiga fester. Och det här måste ha varit en viktig stund. Och det här är ju en berättelse, så att Jesus, han spelar på känslorna. Han spelar på vad de känner till, hur det gick till i den här kulturen. Och två gånger läser vi: min son var död men har fått liv. Han var förlorad men är återfunnen. Ingen är så långt bort så att man inte kan bli återfunnen. Ingen har gått så långt bort så att Guds varma famn räcker till. Ingen kan göra någonting som inte Guds nåd och barmhärtighet räcker till för. Och det här uttrycket binder ihop alla de här tre liknelserna. Och Jesus fortsätter, och därför gör vi det också. Nu är vi framme vid del 4 av 5. Jag läser från vers 25. Men när hans äldre son var ute på fälten. Men hans äldre son var ute på fälten. Och när han kom och närmade sig gården så fick han höra musik och dans. Han kallade då till sig en av tjänarna och frågade vad detta kunde betyda. Tjänaren svarade: din bror har kommit hem och din far har slaktat gödkalven, eftersom han har fått honom välbehållen tillbaka. Då blev han arg och ville inte gå in. Hans far kom ut och försökte övertala honom. Men han svarade sin svar: här har jag slavat för dig alla dessa år och aldrig gått emot dina ord. Och mig har du aldrig gett ens en killing så jag kan fira med mina vänner. Och när han
Och när han, den där, kommer hem, din son som har festat upp sin förmögenhet eller din förmögenhet tillsammans med horor, då har du slaktat gödkalven för honom. Och det osar om honom. Och här får vi se upp, vi som har gått med Gud länge. Hur tänker vi på människor som kommer till Gud och får förlåtelse fast de har gjort allt bedrägligt? Vi ser att festen börjar medan den äldre sonen är på fältet. Vi ser att det finns ett brott i relation med sin far. Och det står inte rätt till hjärtat hos den äldre sonen. Han hör festen, han blir arg, han vill inte gå in. Han liksom, det är offerkoftan på, liksom, jag har slavat, jag har minsann varit lydig, jag har minsann gjort allt rätt och jag får ingenting. Och ingen glädje kan han känna. Men hans pappa kommer ut och försöker förklara, det är din bror som kommit hem. Se, han har varit död men han lever. Låt oss gå in och fira. Och i den här kulturen så berättar ju Jesus eller så förstår vi att han borde ha gått in som sin plikt och hälsat på alla gäster och liksom varit med sin far där inne som den äldste sonen. Men han, liksom, han är kritisk till sin far, han är kritisk till sin bror, han är kritisk till sin familj. Hans relation till fadern är mycket kall, likaså till sin bror. Och det är nästan som att nåd framstår som någonting upprörande. Att ta emot någon som har gått vilse och kommit hem igen framstår som någonting, inte alls som någonting fantastiskt för den äldre brodern. Och jag tror att här kan vi troende som har levt länge med Gud gå vilse när vi liksom tycker att vi är lite bättre och vi, oj oj oj. Vi ska vara barmhärtiga, vi ska vara fulla av nåd. Och du som har kommit hem, som har kanske varit på villovägar, nåden räcker. Låt oss gå vidare till den sista delen. Det är två verser kvar. Det är vers 31 och 32. Då står det så här. Fadern sa till honom, till den äldre sonen: mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi fira och glädja oss. För din bror var död men han har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen. Wow, vilken liknelse Jesus berättar. Alltså jag blir så tagen varje gång. Alltså fadern säger till den äldre sonen: mitt barn. Han bekräftar honom som att han är hans barn. Den yngre är också hans barn. Han älskar dem båda två lika mycket. Och han säger till den äldre: alltså, allt mitt är ditt. Men nu är det dags att fira. Nu är det dags att glädja oss. För din bror, han var ju försvunnen. Men nu är han återfunnen. Och fadern, han talar så innerligt till sin äldre son som är så arg och upp och liksom förtvivlad över att han minns han inte får ha fått någonting. Och förstår inte allt gott han har haft all denna tid. Han har liksom inte kunnat glädja sig. Han har inte jobbat på relationen. Han har liksom bara varit avig, verkar det som. Och sett sig själv kanske som präktig, som har gjort allt man ska göra, som har lytt sin far och minsann gått där och arbetat och slavat. Det här är en varning till dig och mig som har trott länge. Och det kommer från Jesus själv. Och om man är nyomvänd och kommer till Jesus ska man inte förhäva sig heller, utan Gud, han är Gud för alla. Både onda och goda. Och vad är då poängen? Vad är huvudpoängen? Ja, alltså alltihopa ramas ju in i att fadern har stor kärlek till båda sönerna. Och det slutar ju på ett öppet sätt. Vi vet ju inte riktigt hur det slutar. Så det är ju upp till dig och mig att ta in detta i vårt hjärta. Ta in detta och liksom rannsaka våra känslor, våra tankar, våra attityder. Och så behöver vi fatta ett beslut hur vi ska vara. Vi behöver äga vår egen vilja. Vad vi säger och vad vi gör måste vi ta ansvar för. Och Gud som tar emot syndare är mycket glad för varje individ. Så om Gud tar emot syndare som omvänder sig behöver vi göra likadant. Och vi läser senare i Lukas evangeliet 16:16 så står det så här. Evangeliet om Guds rike innebär att alla uppmanas enträget att komma in. Och du och jag behöver tänka mera lik Gud. Och vi behöver leva i tro så att vi ser det som Gud gör. Precis som Patrik tidigare pratade om hur Gud var barmhärtig när de inte kunde åka hem på den sista resan. Där. Gud, han är med i allt, i smått och i litet.
Och jag mötte en man som höll på att förlora sin son häromdagen. Han var mycket skadad efter en olycka. Och mannen tror inte sonen heller. Och det är en sån här ung man som liksom kör vilt med motorcykel. Men har gått igenom en svår olycka. Och upplevt liksom att det här måste ju varit änglavakt. Och jag sa det, du vet, jag ber för din son. Du vet ju att jag är pastor här i byn. Ja, jag vet. Ja, jag ber för det. Ja, tack så mycket. Ja, det var änglavakt. Och, ja, vi behöver nog prata, för det var en otrolig upplevelse som var svår. Så vi behöver liksom, vi kan inte titta på allting som människor gör som vi tycker är tokigt. Och man får skylla sig själv. Nej, men vi måste ju omfamna människor. Vi kan liksom inte säga att man får skylla sig själv. Nej, men vi ska ju liksom komma med läkedom och försoning. Och Jesus säger ju att han har inte kommit för att rädda och kalla de som redan är rättfärdiga, säger han i Lukas 5:32. Det är ju början på evangeliet här. Utan han vänder sig till syndare. Det är de sjuka som behöver läkare. Det är de som inte känner Gud som behöver komma till honom. Vi behöver hjälpas åt. Och det här gäller alla människor. Så de lärdomarna nu som om det här är huvudpoängen, så finns det några lärdomar jag vill trycka på. Alltså, den första synden är ju uppenbar. Det är att gå sin egen väg. Att säga upp relationen med Gud. Att inte bry sig om vad Guds bud säger och vad han vill. Utan man följer sina egna begär. Det är det som människan nästan alltid vill göra. Och det är det som bryter relationen. Och man hamnar långt ifrån från Gud. Men den andra synden i berättelsen, det är ju vi som tror på Gud, men som har fått hårda hjärtan men kanske på ytan har en fin livsstil, gör allting rätt, vi går på bönemöten, vi skänker pengar till den här kanalen, och det ska vi absolut göra, alla de här sakerna. Och man är fin och ren på utsidan, men hjärtat är hård. Om man tycker sig vara lite bättre. Båda de här typerna av synd behöver omvändelse. Den ena är omvändelse till evigt liv. Den andra är ju ständig omvändelse för att bevara sin relation med Gud. Så att man får höra andens kraft i sina liv. Och vi behöver, som jag sa förr, vi behöver rannsaka våra hjärtan. Våra livsmönster. Ångra oss och vända om. Och vi ska lägga vårt liv till Jesus fullt ut. Och den som Gud välkomnar behöver vi också välkomna. Och vi ska inte titta på det yttre på människor, för vi är så olika. Men om människor vänder om från allt som Gud säger att gör inte det där. Och det kan vara att vi tycker att vissa saker finns kvar i deras liv. Men om de vänder sig till Gud, så kommer Gud peka på område efter område efter område. Han kommer som en sekatör, som jag och Soran pratade om för. Han kommer och helga. Det viktigaste steget är att man får komma till Gud. Och när vi får en ny familjemedlem, en ny lem in i församlingen, så borde vi ställa till med fest. När människor döps så borde vi liksom jubla och bara liksom må så bra så vi bara vägrar och inte gör. Vi vill bara fira och vara glada tillsammans med hela himlen. Och vi behöver engagera oss så att gemenskap uppstår. Vi behöver liksom äta, ha bordsgemenskap. För där ser vi hur de sociala normerna och gränserna bryts. Och vi bekräftar människor att vi tycker om dem och vill känna dem. Så ät med människor som söker Gud, du som redan tror. Och du som söker Gud, sök upp människor som tror. Och Gud välsigne dig, Gud är för dig. I Jesu namn, jag tackar dig, Herre. Jag tackar dig, Herre, att vi ska bara få mer av din kärlek i våra hjärtan, Herre. Och jag bara tackar människor som söker dig, ska hitta fram till dig, för du är så nära. När människor tar steg mot dig så vet vi att du är trofast. Och jag tackar när vi kommer till dig och öppnar upp allt vad vi har gjort och alla våra brister, så vet vi att du tvättar oss ren. Du förlåter våra synder, för du är bara god. Och oavsett vad vi har gjort, så finns du där. Och jag tackar dig, Herre, att den kristna församlingen i Sverige ska stå upp och visa på Guds kärlek utan att tulla på det som är sant. Och jag bara vill signa var och en i Jesu namn. Amen.